Jag tänkte göra en tag med 20 frågor. Okej, då kör vi. 1. Vad kan inte lämna huset utan? Favorit och nycklar. 2. Favoritvarumärke av makeup. Marilyn New York, Diva eller Diva. Favoritblomma. Ros. Favoritklädbutiker. Många. Kan inte säga. Favoritparfymer. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men det är en makeup. Hus eller lägenhet. Är det bra betyg? Jag har inte fått betygen. Favoritfärg? Många. Dricker du energidryck? Nej. Dricker du juice? Ja. Kan du simma? Ja. Äter du pommes frites med gaffel? Nej. Vad är dina för såna här liksom ansiktskräm? Det är så plommon hette det. Jag vet inte vad den hette. Men vill ni få senare i livet? Ja. Vill du ha alltså det beror på. Kanske, typ. Ja. Alltså, sexa fattar inte. Typ. Spöke. Och så, inte skjuta mig. Unfavorable. ID till spöke. Säga sexan och sen unfavorable. Ja, det kan jag också säga. Byta kanaler? Nej. Om jag någonsin haft en nära dörren så nej. Vilket du kan? Nej. Okej, jag svarar på alla 20 år. Kanske rätt snabbt, men i alla fall. Jag svarade i alla fall på dem. I alla fall om dem. Jag har bara låtit en liten här. Ja. Men det lät som jag tror inte. Jag får nog inte just nu. Ska jag köpa den på popcorn? Om jag öppnar på då så blir det att jag tar upp dem nu typ. Eller vad? Ja. Oj. Alltså den här datorn har empati. Jag vet att det är det, men den här datorn har öppna alltså. Nej, inte det. Voilà. Oj nej, jag ska inte säga lösenord. Nej, det gjorde jag inte så. Det är det. Alltså det där går inte. Ingenting funkar. Alltså jag vet inte vad jag fått med frågan. Men jag kommer typ inte in på min hotmail. Jag har ingen egen. Oj. Vänta lite här, jag ska vänta in. Jättemycket klart. Jag var mitt mobil liksom. Vi måste ha en egen engångskod. Och det där funkar nu. Ja, då får jag säga hej då. Jag väntar på koden. Jag tror koden. Jag ska bara behöva skicka den.
Ja. Men det var din 07 nu. Och den satt inte. Jag har en koll. Ja. Alltså det var inte alltid positivt. Nej. Men det är det i Sverige alltså. Jag har 07 att det är ganska bra. Det har jag också. Har jag också. Det här måste vara. Men det här är lustigt. Ja, jag måste komma in. Så, nu ska det finnas. Nej, det är den. Inte. Alltså, jag får tampa det här. Ja, så får vi göra. Vi kör för att komma in här nu då. Alltså det här kommer ta avstånd tid. Min dator har typ sönder just nu. Som jag kan inte komma ihåg det funkar då. Och vi har en sån där. Alltså, återställer vi bara så måste vi göra det som inte vuxna och in. Förlåt för det här tar lite lång tid. Alltså det var inte med att göra. Jag var lite fel, lite kul. Nej, alltså jag får värsta svåra här. Nej, sorry. Det blir PC här på den här. Snälla så att vi inte. Nej. Alltså säga att det här funkar. Det här funkar inte. Jag hatar sånt här kan jag säga. Det är asfant här nere alltså. Här inne nu. Snälla. Så. Det här funkar inte. Oj. Kom igen. Det här funkar inte. Okej, det är en sån där då. Jag som inte så att jag skriver till lite där. Jag måste sätta ner. Ja, och så ska man göra så. Alltså, jag kan varför inte funkar. Hoppas här funkar då. Jag måste försöka sen. Ja, i alla fall. Men jag tror när jag kommer få ändra min. Jag tror när jag kommer göra min.
Så den här gången är det faktiskt inte en eller jag ska göra en ny just nu. Men alltså jag får... Alltså är det okej om ni väntar lite kanske? Här kanske tar lite lång tid. Men jag först försöker göra det så snabbt möjligt. Jag ska göra en ny sorry. Men alltså... Alltså min lilla lampa just nu så... Så. Ja, då hoppas jag ni måste vänta. Ni kanske inte har lite musik. Ni får... Alltså okej. Jag får lägga upp min... Jag får säga min andra video som heter den här är awesome nu. Men sorry, alltså jag måste göra en ny som ni vet. Alltså, ja, den här måste ni titta på.